ser du lådan som ligger där? Skulle du kunna hjälpa mig att bära upp den till toppen av fyran? Den är rätt tung, men jag tror att du klarar det. Jaha, jag trodde att jag skulle massera dig. Jag är ganska bra mästare på det. Ja, jag förstår också hur fel det där lät. Tack, du behöver bara släppa upp lådan för trapporna, så tar jag hand om resten. Oj, den var tung. Det blir svårt att springa nu. Är det här ett främt? Till toppen av fyren. Jaha, nu har jag dålig rygg. Tack. Riktigt dålig rygg. What? Oj. Jag trodde först att det var här var vatten. Oj. Oj, jag blev så rädd. Tack för hjälpen, Adeline. Jag vet inte hur jag skulle ha klarat av det utan dig. Nu ska jag röra mig uppåt och ta hand om fyren. Om du vill hitta med Anderson tror jag att det är bättre om du pratar med Erik. Han brukar ha bäst koll på dina flickebarn. Ja, men han vill inte prata med mig, så det är så. Han är en... släpvärdig människa. Han förtjänar att bli släpad. I'm going to give you a perfect slap. And for that... Nej, vänta lite. Så säger han inte. And therefore I am going to raise your accelerator. Så säger han. And therefore I am about to raise your salary. Var Madison inte uppe hos sin farmor, säger du? Förlåt, men jag hinner inte riktigt prata nu. Vi kanske kan prata senare. Ja, senare. Det finns inget senare i min vokabulär. Nu tar vi det här nu. Det finns bara nu. Okej? Okay? Hej, Adeline. Förlåt att jag varit upptagen. Var det något särskilt du ville? Letar du efter Madison? Oj, har du varit och kollat hos Sigurd, Jonas och Holly? Du borde ha frågat mig på en gång. Ja, jag hade tänkt det, men du var ju så upptagen. Jag skulle gissa att Madison är borta vid grisarna. Vi skaffade en ny liten gris som Madison blev helt förälskad i. Rid bort till svinstien och se om hon är där. I annat fall så får du se vår nya lilla kulting. Ska det bli kul? Är det här? Nej, det är inte. Where is the svinstia? Is this the svinstia? Svinstia, Sweeney Todd. Have you seen that movie? Har ni sett Sweeney Todd? Den suger. Vad som du vet. Är det här en svinstia? Yes! En ny liten gris till familjen. Är det myten Efraim? Ska jag kalla han Efraim? Ja, jag vill kalla han Efraim. Han får heta Efraim. Det är ett bra namn. Hallå? Här borta? Hej Efraim, är det myten? Är Madison här? Är du säker att du inte sett henne? Jag måste prata med dig. Jag har stått här senaste timmen och hoppas på att få syn på Madison. Men jag... Madison lämnade ett väldigt oroväckande brev till mig. Hon var över hos mig och hon brukar ta med sig tidningen till mig. Och så brukar vi fika ihop. Det var något speciellt med tidningen igår. Jag önskar att jag kunde få chans att läsa den igen. Jag har sett att det ligger en tidning där på trappen vid ett av husen. Det kan vara tidningen från igår.
Yep. Maybe it is. Ja, kan vi hjälpa. Åsikterna hos besökarna var varierade mer än förväntat. Medan några tog emot dem med öppna armar verkade andra ville ha tillbaka den äldre och mindre varierade menyn. En av de gäster som var där som helhjärtat stöttade den nya menyn var Einar Andersson. Bland kaféets gäster som däremot inte delade Einars entusiasm fanns Mr. Anvir. En inte alltför pratglad affärsman. När han fick möjligheten att beskriva sina känslor kring Harpas nya meny valde han uttrycket försvinna ifrån. Ha, okej, okay, då borde jag väl ta Mr. Anvir. Mr. Anvirs vän däremot, Carl Edelman, var av en helt annan mening. När samma fråga ställdes till svar blev svaret älskar glass. Jag kommer att äta glass här hela veckan. Karl. Hur kunde jag missa det där, Adeline? Adeline, det här är dåligt. Vad säger du, Adeline? Du känner igen kaféet i tidningen. Det låter inte bra. Men så måste ha sett mitt ämne. Och den andra, förlåt, vad sa du? Vet du vem den andra mannen, han Karl, är? Så tillsammans tog det en häst förut. Vem är Karl? Jag känner inte igen det. Jag vet inte. Hej. Oj, hej. Vad är det, Adeline? Vad kom du på? Ska man som fall för ta med henne till fortpynta? Hon måste planera något, Adeline. Stoppa henne. Jag fixar inte det här. Du måste prata med hennes föräldrar eller någon. Av tur har du inte åkt iväg än. Du borde prata med hennes pappa. Han kanske lyssnar. Yes, maybe. Goodbye, Ephraim. Haha, du behöver inte vara orolig för Madison. Hon har inte rymt iväg någonstans. Adeline, jag kan försäkra dig om att det inte är någon fara med Madison. Min lilla flicka har fantasi så det räcker att bli över. Men hon skulle inte rymma iväg varför skulle hon rymma iväg för? För att rädda hästen Nightdust, säger du. Adeline, du borde inte låta henne dra med dig i hennes lekar. Senast kom hon hem helt dyngsur och berättade att en oskuldfull pirat kastade ner i vattnet när hon försökte rädda sin häst Nightdust. Ja, men det är ju sant! It's true! He's maybe not a pirate, but he looks like one with a costume. Yes. Du borde veta, Adeline, att vi inte har några hästar här på gården och en man som inte har en egen häst. Hon hittar bara på. Du undrar honom om du får visa mig en sak på datorn. Jo, det är väl klart att du får det. Om du visar Erik historik att Madison kollar på Café Harpan från tidningen tillsammans historiken tidningen tillsammans med allt det andra kanske han tror på dig. Så du menar verkligen att hon tror att det här två männen i tidningen har snott hennes häst som en vildhäst? Var Madison är just nu? Hon gick precis med Jonas för att ta färgen till Fort Pinta. Jonas skulle hämta sin nya båt från Jars försäkringar medan Madison ville titta på några bussar eller vad det var. Vänta, du tror inte att hon tänker ta bussen för att få pinta in till York City? Okej, vi tar det lite lugnt nu. Vi gör så här. Jag ringer till Jonas och passar på att prata med Madison. Och kommer berätta att allt är lugnt. Du ska få se, allt kommer vara lugnt. Han svarar inte.
He left it. Den där mannen alltså. Det kan inte vara sant att han glömt sin mobil just idag. Varför skulle Jonas glömma att ta med sig sin mobil idag av alla dagar? Förlåt, du undrar när färjan går. Den går väl om någon minut skulle jag tro. Vadå, vill du att jag ska hoppa upp på ett Stardancer? Okej, jag vet inte om vi kommer hinna, men vi får försöka. Förbaskat också. Vi missade den precis. Och det ser oss knappt härifrån. Men Madison och Jonas var ändå tillsammans. Adeline, jag måste välja att tro att Jonas trots allt ändå kommer att hålla koll på Madison. Jag vet att min pappa kan vara lite tankspridd ibland. Men han skulle aldrig låta Madison ge sig iväg själv. Varför kallar han sin pappa Jonas? Why? I just wondering. Jag förstår inte. Vi får ta det lugnt så kan du prata med Madison när hon kommer hem. Tyvärr lär det nog komma rätt sent ikväll. Så bäst är nog om du kommer tillbaka imorgon. Jag måste tillbaka till gården nu. Men du behöver nog inte vara orolig, Adeline. Du kommer komma hem ikväll. Förresten, jag glömde bort i allt att min mamma Sigrid tyckte att du skulle ha den här för att för allt du hjälpt till med här på gården. Goodbye. I got a skirt. And I don't see it because I have a dress.